Välkommen till produktivitet avsnitt 86. Mitt namn är Martin Lindeskog. Hej Johan. Hej Martin, hej Europa. Ja, du är ju lite förändrad på rösten i dessa tidiga hösttider. Du hör det, jag har en så kallad man cold, så jag är lite under isen och lite förkyld och lite rosslig i halsen. Men ja, det finns ju olika kurer. Jag gjorde ju det, la upp det på Facebook. Det är lite intressant vad man får för reaktioner. Och det var faktiskt, innehöll rätt mycket tips. Att dricka te med honung och dricka te med ingefära. Och, ja, det fanns många varianter. Så det fick ju mig igen då att det är en annan podd. Penna möter papper, men att skriva i min lilla anteckningsbok såna här tankar om detta och vad jag kan göra med det. Så huskurer när det gäller förkylning finns ofta te med. Ja, jag tror jag har pratat om det säkert någon annan säsong, någon annan höst eller vart så också. Men vi har ju en kur som vi kör då när det är på din nivå. Då är det ju, brukar vi vilja ha något urtig mynta te gärna. Och sen river vi väldigt mycket ingefära och mycket honung. Och så kombinerar man att dricka och andas då. Och det är inte jättegott, men det gör gott. Mm, ja, men det är bra. Så jag kan ju säga det direkt nu när vi ska då testa det här fina teet då från Formosa, landet Taiwan. Som jag brukar så säga då, som även heter Republic of China. Att ge det, vad säger man? Det kan vara svårt att känna av när man har lite förändrad kropp här. Men vi gör ett try, och det visar sig att vi hade testat det här i avsnitt 23 tror jag. Men då skojar vi lite med att då kallar vi det Ding Dong istället, området i Taiwan. Så, och något med hyvlat gräs. Ni får gå och lyssna där vad vi sa då. Det var från Indiska te- och kaffemagasinet vi testade. Mm. Jag blev lite nyfiken själv vad man tyckte då. Och om det är samma kvalitet och så. Om det. Just. Alltså Formosa, och vi pratade om det här då, och långteer som det är väl ursprungligen från Kina då. Andra Kina, mainline. Men Formosa är ju där jag besökte ju det som jag har berättat tidigare 92 och fick vara med om te-ceremoni på deras sätt och testa olika oolong-teer, och det har satt ett stort, alltså som minne och intryck på mig. Så jag tycker det är roligt att testa sånt här te igen. Och vad står det i, du får gärna göra en liten introduktion här. Jag tog ju lite från sidan då, tehuset Java. Ja, men precis. Så det kan man väl säga att vi fortsätter med samarbetet med tehuset Java. Och även detta te har vi fått från dem. Och detta är ett av dem som skickades till oss. Det förra hade jag ju köpt själv, men var ändå från dem. Och precis, det är Formosa Longling. Den här gången är det lösviktstet vi har. Och det är ju, ska man säga, det är ju inte de här bollarna som man har i de här pärlbollarna som man har i vissa andra teer, men det är mer så här klumpar kan man väl säga. Alltså de bladen har liksom, vad heter det, dratt ihop sig inne, jag vet inte. Sådär att de ligger och så drar de ihop sig och så blir de små klumpar. Som då, jag gjorde ju så, eller har börjat göra så nu när jag har liksom blivit lite mer intresserad, att jag har ju en i min vattenkokare så kan man också koka, det är en stor sil som man kan köra ner och göra en hel kanna direkt i vattenkokan. Och den silen har jag börjat använda och lägga teet i, och sen så häller jag över där, så får det simma fritt i silen och så lyfter jag upp det bara från koppen sen. Så blir det någon slags semi, det blir liksom en mix mellan västerländsk och japansk bryggning då. Det är intressant, det får du göra lite foton på, lite annat sånt. För jag tänkte just på det, för jag kör ju det här som vi har kört från starten med de här öppna tepåsarna och i en glasmugg då. Men just det här, just hur du kan då få simmas fritt. Och hur det kan utveckla sig. Jag vägde ju inte då, men de väger väl en del de här. För det är lite som du säger, klumpar då.
Men jag tog ändå två teskedar här. Jag tyckte det, och det kanske jag skulle, och det blir ju rätt mycket i påsen. Men jag har någon minne av det också, att du kan ha lite mer när det gäller och lång teer. Ja, och det är väl olika där också. Olika skolor. Jag vet inte om vi har pratat om det på podden eller om vi bara pratat om det utanför dem. Men det finns ju den här, det är en ganska många olika skolor med den här te- och vattenration. Och hur mycket vatten och mycket te ska man ha? Generellt sett så har vi ganska lite te här i väst när vi gör te då. Men i Japan så har man väldigt mycket te, och det finns ju de som har alltså egentligen när man gör en sån här gaivan så är det ju väldigt mycket te i då. Kanske säg att vi tar då en 2 gram här, så kanske de har upp mot en 5-6 gram i det här då, och de har ju mycket mindre vatten i sin, när vi gör också så. Men då gör ju det, de kan ju då få ut flera gånger på något sätt, eftersom de har så mycket te och gör lite kortare också oftast. Mm. Stod det, och när du säger det, stod det någonting om det på sidan eller information du har fått om? Nej, det som jag gjorde, det är ju sådär, jag har ju druckit det här några gånger innan och så här, och då har jag varit ganska, eller nog jag har försökt att leta upp och hitta olika källor och hitta någon så här, okej, ni säger så och de säger så, och försökt att hitta någon sådär, så mycket gemensamt som möjligt då. Det är ju som alltid bortblåst när det är dags att spela in, och även lite så sent in, något förvirrad efter att ha varit ute i stormen, eller det är inte storm, men det blåser mycket ute och sådär, så att jag var ganska nollställd, men det jag kommer ihåg är att man ska ha en hög temperatur, 90-100 grader på lång, just för att trycka ut smakerna då. Och sen tror jag mellan 2 och 5 minuter står det på de flesta ställena då. Så det är väl det som gäller då. Men det är svårt det där, för jag har märkt jag kan ta ett litet sidospår där. Nej, men just att det finns ju väldigt mycket, kan man säga. Det har kommit upp lite ny information, det beror ju på vilken, alltså det finns lite olika stigar eller skolor eller man kan säga sådär då. Just som jag sa att i Japan så har man väldigt mycket te, och västvärlden så har man lite mindre te och drar det lite längre och sådär då. Så det beror ju på, nej men så här, det som har blivit för mig är att mycket av min fakta som jag haft med mig har blivit liksom, vad ska man säga, jag har märkt att den inte alltid håller, utan att det finns också andra fakta då. Så att det är ju det där, att det finns ju väldigt mycket rekommendationer, men det kanske inte finns något rätt sätt, utan det finns olika sätt att köra och långt på då. Ja, och det är väl det som vi tycker och uppmanar att man ska testa och pröva då. Och det är, nu fick jag ju det när du sa stigar, för det har ju ett citat där, vad det betyder, klättra upp för berget med kalla fötter. Så det kan ju gå upp, att man går upp för en kulle och kommer ner från ett berg, som den här filmtiteln säger. När man är där uppe och ser och testat olika teer, tittar ut och har prövat olika saker, så det är sant. Och långteer är väl kanske inte det första valet för många. Eller man blir introducerad till det, men jag tycker det är en väldigt, ja, det är en väldigt intressant te-kategori, och det kallas ju då halvoxiderat, och de hade till och med uppgivit här procenthalten 20% då, att det är oxiderat. Så jag brukar säga att det är mellan grönt och svart te då. Ja, men precis. Och sen är det ju, som kan bara ta som en exempel, jag var ju ute och kollade, hittade någon svensk sida, lite olika svenska sidor, och det stod ju 85-90 grader och 2-5 minuter, det var det som jag skrev till dig då. Men sen har jag en annan person som jag har följt lite, eller hittat och följt, han har en YouTube-kanal, men han verkar också vara någon form av, har någon teförsäljning eller tehandlare eller sådär, och han har gjort en sån här, vad heter det, cheat sheet heter det, svåra ordet,
Och där han har ju då skrivit, det finns olika, för det finns strip och ball. Jag antar att det vi har är strip, alltså rems och lång som vi har. Och då säger han att ska man göra sån gongfu-bryggning så ska man ha 5 gram te och dra i 20 sekunder i 99 grader. 99 grader vatten, kör man västen med pistoler och grejer. Mm. Ja, västerländsk, ja. Ja, precis. Då ska man ha 0,8 gram och dra i 2 minuter. Så det är ju helt olika sätt då, och inget av dem stämmer ju överens med det man har läst. Sådär då. Så att det, man får testa sig fram och se vilken metod egentligen som passar en bäst då. Och det jag har märkt då är att jag föredrar när bladen får veckla ut sig och köra de här lite kortare. Nu tog jag det ganska långt idag då, men man kör lite kortare då, flera gånger. Och det beror på vad man gillar för smak. Det som är att, som det nämnde jag väl förra gången, att har du ett varmt vatten så får det ett snabbare smak. Och därför man har varmare vatten. På svarta te till exempel, medan gröna te vill man ha en lite lägre temperatur för att smaken ska komma ut långsammare och inte bli så kraftig, för att då blir den ofta den där gräsiga och bittra. Och det kan hända att det var något sånt vi gjorde förra gången när vi fick hyvlat gräs. Eller att det var att vi var längre ner. Jag antar att det är olika kvalitet på det här berget också. Det är säkert bättre kvalitet när man har klättrat upp för berget med kalla fötter än när man tar det lite längre ner. Så det kan ju vara så. Men vi kanske ska ta och testa det också. Det var ju otroligt. Jag vet inte, du kände ingen doft, va? Nu doftar det inte så mycket, men det var en ganska det var en väldigt tydlig doft, både på tebladen men också på teet, som var otroligt, liksom det nästan som, alltså väldigt blommig, nästan som jasmin. Alltså det är inte lika, alltså en mild jasmin, otroligt liksom väldoftande te. Och lite av det här finns ju i smaken också. Att det är inga, jag känner liksom inga tendenser till den här gröna gräsigheten eller till bitter smak eller någonting, utan det är otroligt. Nej, men som de säger, så är det, ja, fruktigt och mjukt, det kan jag hålla med om. Det blir lite flummigt att beskriva, men det är, jag tycker det har blivit så här på senare tid, så har Oolong blivit en favorit liksom, speciellt att ta på kvällarna och så. Mjuka känner jag, det är ju ändå när man är lite förkyld då, att kunna känna det här. Men jag tycker ändå, det finns ju den här andra som vi har testat när vi har varit på Johan och Nyström. Vi har druckit Milky Oolong, så du verkligen kan känna det här, eller lukten av mjölk. Och den här har ju också en mjuk då, som är mer som du säger då, blommig, lite fruktig, väldigt angenäm. Och för att skoja igen då, så jämfört med de här andra te, med svarta te, så har ju detta definitivt har ju ingen bärnstensfärg, utan det är väldigt ljust då. Ljust gult eller vad man, ja. Och det finns det finns liksom en sötma i det här också. En naturlig sötma som påminner lite om, men nästan lite, ja, nej, men alltså lite sån här blomsterhonung, och det har väl alltså lite den här otroligt runda, mjuka sötman som man kan få av viss honung. Har ju en viss honung är ju lite kraftigare smaken, och sen finns det en lite mildare honung. Vad jag kommer ihåg. Ja, du måste read my mind, för jag testade ett sånt från Kreta, nyligen från Lidl. Där var ju Blossom Honey, och som var väldigt rinnande då. Och den har ju en sån rund, len och blommig doft också. Så det är väl en bra liknelse. Och det som jag tycker också då är lite som är grejen, eller som är kul med och långt ter och sånt, det är ju det som man kan dra dem väldigt många gånger. Man kan ju enligt det här cheat-sheeten som jag pratade om alldeles nyss, så kan man dra den 4 gånger på
västerländsk stil och 9 gånger om man gör det med den här kung fu då. Så att det är ju, så även om det är som är ett litet finare te, det kostar 179 kronor hektot, men då kan man ju tänka sig att om man då drar det 4 gånger varje gång man dricker det, då har du ju plötsligt 400 gram. Och då blir det inte så dyrt återigen. Alltså det är det vi pratar om. Att vissa teer kör man ju bara en gång. Och de här kan man köra åtminstone 4 gånger. Gör man på som sagt ända upp till 9 gånger. Och det känner man ofta lite på smaken när man tycker att det inte ger något längre. Så det och just att det kan bli sån... Nej, men det är det. Alltså, man kan få det. Gör man det på ett av sätten så blir det väldigt gott. Men just att man kan känna det här. Liksom, det är intressant att se hur smaken förändrar sig från första till andra bryggningen och vad händer, alltså där om man har lite varmare vatten eller lite kallare vatten, alltså där är ju ett i alla fall den här tycker jag på lången väldigt bra att liksom latcha med och känna det för att hitta sin smak, så att det är också det som gör mig nyfiken på vad jag tyckte förra gången och vad det är som, om det har hyvlat gräs, om det har med det här teet att göra, för det tycker jag verkligen inte längre. Jag känner inga sådana, inga gröna smaker, inga gräsigheter, ingen strävhet, inget sånt, utan det är otroligt liksom lent och mysigt te. Så det skulle jag rekommendera alla att testa. Ett oolong. Och vill man då, som sagt, det finns ju det här milky oolong som vi pratade om, som är lite ångas över mjölk, så att det får liksom det och bara en liten så, men det här är absolut, det är som en, ja, men som jag sa lite, det känns som att den har varit i någon blommig miljö fast den inte kanske har, så att det är så, det är men det är riktigt trevligt tycker jag och jag blir lite glad av såna här goda teer, så blir jag tycker det är roligt och jag tycker det är roligt när man får till det själv också. Just när det inte det låter lite läskigt i början och hur ska man ha så här, och det kan jag tänka mig att många kanske tänker om man hör om nu när vi berättar om oolong för första gången att oj, ja, men det låter konstigt eller det låter krångligt och så, men ger det några gånger, antingen om ni köper eller om man hittar något café som kan göra det. Och sen är det väl också, det är en sak att inte alla kaféer som vet exakt hur man gör olika teer, men det finns väldigt många duktiga också. Så att det är väl det som är det där. Och det bygger ju på det som jag sa förut, att det finns vissa så här situationstecken här i studion, men fakta om hur man gör vissa teer eller hur man framförallt med koffeinhalt och sånt och det hela som jag snörde in fullständigt på för ett tag sedan, men det har inte läckt över till podden tror jag, men det kanske är ett avsnitt i sig. Ja just det kommer. För det var en sån stor grej, det var verkligen sådär, jag var ju väldigt jag hade en väldigt bestämd uppfattning baserat på det jag hade fått veta. Men sen så hittade jag väldigt många saker som sa samma sak som var annorlunda. Och de pekade på olika forskningsrapporter och sånt. Så att, ja. Jag låter det bli hängandes där. Så att om ni blir intresserade så kan ni höra av er till mig eller till oss. Så kan jag peka er i rätt riktning. Eller så får ni söka på World Wide Web själva. Som sagt, så att det är det. Som är jag vet inte om vi har sagt så mycket om det, men ett riktigt, och det här är sånt vi fick ju en liten sån här från Theodor när jag fick te, alltså var det en liten lapp som där, och då stod det att hoppas att ni hittar något nytt favoritte, och jag skulle väl säga att jag har hittat 2 stycken i den här påsen, varav detta är det ena som är en ny favorit som jag troligtvis kommer att ha hemma ganska ofta. Någon form av oolong. Smakar väldigt gott. Nej, det blir lite kallt också. Så det är det. Det är tipsen om. Och som sagt, jag ska försöka, som jag gjorde sist, sammanfatta detta svammel skriftligt.
Och jag kan, det kan vi lägga med i show notes från denna gången. Alltså, det, om ni vill läsa om Lundablandning som vi drack förra gången, så kan jag lägga med en länk till den. Den finns på produktivitet.se, men jag kan lägga med den här också om ni skulle lyssna någon annanstans. Mm. Ja, det är bra. Och vi lär återkomma till det här just T-varianten Oolong och från Formosa. Ja. Mm. Nej, men så det är väl det, tänker jag. Vi ska ha en liten tanke här om köra lite. Vi blir väldigt mycket te förra gången. Det blir väldigt mycket te den här gången också. Men jag tänker att vi det är ett ganska kort ämne egentligen, och det är någonting som jag har gjort i lite omgångar. Jag vet att du har testat det också. En gång i alla fall. Eller en, så här. Och det är då någonting som heter time tracking. Alltså att man, vad heter det? Vad är spår? Nej, vad heter det på svenska? Alltså registrerar sin tid helt enkelt, alltså någon form av. Och det är ju inte sådär med, det finns ju, det finns säkert de som fortfarande har stämpelklocka och när man går in och går ut på jobbet och så, men och det finns ju olika nivåer då, och det finns ju, jag kan börja med det, det finns ju en app, en tjänst som heter Toggle, T-O-G-G-L, som är en webbtjänst där man då dels kan sitta i ha igång webbsidan och starta saker varje gång man börjar med någonting, och på så sätt få en ganska exakt tid då. Men det som är bra med Toggle också då, om man är mer digital eller man sitter väldigt mycket vid datorn, så är det så att man kan koppla den till saker så att man kan sätta igång en sån, att den kan räkna från andra appar, för den har ett öppet webb-API och sånt då, så att man kan till exempel, den kan läsa av andra appar och sånt. Så att, det är ju en sån lösning. Men det som gjorde att det liksom, kan man säga, gjorde att jag tyckte att det var intressant, det var ju det när jag såg en video av Matt Ragland, jag tror jag har nämnt han tidigare. Där han då lite mer löst och ledigt då har sin tid. Han gör en, han delar in det i halvtimmesblock och i ganska breda kategorier, så att man ska kunna, det är inte meningen att man ska liksom köra minut, för det tröttar man ganska fort då. Så att den kan jag länka till den videon, och sen har den också då någonting som jag har gjort, och jag vet att för mig, det var det du gjorde, var den här time tracking challenge. Ja, ja. Man får lite det är under 5 dagar, och så får man lite mail där han hjälper en komma igång då. Just för att det handlar ju om det är ju inte sådär liksom att det är inte det där, tanken med det hela är ju att man ska bli mer medveten om vad man lägger sin tid på och kunna hitta de här luckorna då och göra det man vill göra och vara medveten om tiden, just för att man inte ska kunna säga jag har inte tid. Har man ju, för när man har gjort det här så märker man ganska snabbt att man har ganska mycket tid, det märkte jag med. Där som bara flyter iväg, eller man kanske glider in och så tappar en halvtimme på att slösurfa eller ja, sånt där. Och, så att, och det är inget, som sagt, det är inget fel i det om det är det man vill göra. Det är väl det vi har pratat om tidigare också, att just att vara lite mer medveten om vad man gör. Och se också, det som är intressant när man pratar om, som jag märker, nej, men just att det är vissa tidpunkter där man märker att det är lite sån här tid som man kanske kan disponera på ett annat sätt, ofta på kvällen då man sådär. Att, så det är väldigt intressant, så jag rekommenderar absolut att gå in och kolla på det, på den videon, och kanske anmäla sig till Time Challenge också. Sen har han en betald kurs, kan man väl kalla det, som är på 30 dagar, där han går djupare in på det här, för han använder ju det varje dag fortfarande, och jag har väl, ja, jag har halkat lite på det just nu, men jag blir sugen på att börja igen. Så jag tycker det är en bra start till det vi har pratat om tidigare, med just med time blocking och att man delar in teman på dagarna och sånt. Om man kan tycka att det är svårt att säga, blockera ut tid till vissa saker eller så kan ju detta vara en början till att se, okay, men vad gör jag under en dag, och
och som han säger också, det är väldigt viktigt också att inte värdera sig själv, att liksom säga, oj, nu har jag gjort det igen, utan det här är ju bara för att öppna upp möjligheten till att kunna förändra någonting. Att ser man att man, vad vet jag, gör någonting varje kväll mellan 8 och 10, då kanske man kan tänka att okej, mellan 8 och 9 så kan jag göra det här istället som jag har försökt att få tid med. Så det är egentligen det som är tanken med det hela, att hitta tid där man kan göra något annat eller göra något som man vill. Och han använder penna och papper bara, något block eller något sådär, så att det är inga förkunskaper som krävs där. Så jag vet inte, fick du ut någonting av den här, när du gjorde tantrackingen, eller hur gick det för dig? Ja, jag började ju signa upp mig, sen var det ju då, och det är ju det här att komma in i en sånt här och göra sånt test. Jag har ju varit lite så, inte att något motstånd, men just att det här att ta tid att bocka av eller registrera vad man lägger tid på, det tar i sin tur tid. Och även då att ha appar eller program och sånt där. Men jag gillade just den introduktionsvideon till det. Sen blev det ju rätt, även om det inte var den här långa kursen, så blev det rätt mycket på en gång, tyckte jag då, just då. Och det är väl lite, så jag påbörjade hela och sen, ja, kom väl så kallat annat, inte i vägen, utan det var det att flera på. Och då fanns det inte tid för den heller. Men det har ju, vad heter det, sått ett frö, och jag har funderat på det i någon form. Och vi har ju pratat tidigare om det här med bullet journaling och så. Och jag har haft sådana här idéer tidigare också. Jag har faktiskt gjort det. Det var ett par år sedan när jag då tog mer eller mindre, klockade alla från vaken tid till att gå och lägga sig. Och just vad skulle kunna en optimal vara? Alltså just med intresset. Och vi har pratat om andra saker som den här boken The One Thing eller där också. Så det var ju det. Jag tycker det är definitivt ett intressant ämne. Samtidigt så är det ju den här flexibiliteten då som jag ofta eftersträvar. Men jag ser väl lite där, vi har pratat om säsonger, vi har pratat om flow och den här då med white spaces har vi pratat om också. Man har tid med det när man väl har kommit fram till vad det är man vill ha. Och sen som du säger lite det här med slösurfande eller vad det nu kan vara, att det kan ha en effekt i det också. Det kan vara avstressning, det kan vara vad det nu kan vara då. Och sen nu när vi pratar om det här T-intresset som en liten avrundning, det är ju ett intresse för mig och för dig, och då är det ju lätt att fortsätta med det, och då tiden kan gått, men det kan ju också vara väldigt värdefullt och så att säga, ja men nu har jag gjort ett sjok eller ett pass med detta, och sen är det väl att, ja, vad kan jag spara det här eller för nästa gång det är tid att göra research eller vad det nu kan vara, men just att reflektera på det i någon form tycker jag är bra. Jag tycker jag ser ju fram emot hans nyhetsbrev och uppdateringar så, och tar någon form av tid att läsa det. För det är väl en sån sak som vi kan, jag har kommit insikter med just nyhetsbrev som jag själv har fått förfrågningar av att fortsätta med det och komma tillbaka med den. Men just den här tiden när det kommer dimper in i inboxen då. Alltså när tar du då tid att läsa det? Och jag tror inte så många har just skriver in det i sin kanske kalender att de ska göra det. Kolla mejl eller kolla nyhetsbrev eller vad det nu är. Men när de just börjar göra time tracking då kanske det är det som är just med toggle och så här. Att, oj, du kollar mejl 5-11 gånger om dagen eller vad det nu är då. Så det är en sån sak som kan vara kanske en aha-upplevelse. Men ja, vi lär återkomma till detta ämnet igen. Nej, men jag tror vi tackar för idag med dagens goda te, Formosa Dong Ding Oolong från tehuset Java. Så det tackar vi för detta, och vi tackar Jim Jansson för Trudelutt, och vi tackar Kjell Högvik Hansson för logotyp och Kaj Lundén för hjälp med hemsidan. Så går du krya på det, Martin, och att du låter friskare nästa gång vi är i eten. Tack Johan, nu ska jag ta de sista dropparna här. Gott. Adjö. Cheers.